Ja, helt rätt. Tack så mycket, Anders. Jag står här med Elisabeth Bjelke. Hjärtligt välkommen hit. Tack så mycket. Du är från Jordbruksverket och ett mycket viktigt projekt, nämligen Matlandet Sverige. Ja, det stämmer. Ni har ju en monter, spännande monter här på mässan. Berätta om vad ni gör där. Ja, i fjol var det premiär för det som vi tycker är Sveriges största produktutvecklingstävling för mat, nämligen Matverk. Och vi hade med oss för första gången då produkter som var helt nya och innovativa. Och det fungerade så väldigt bra så att i år har vi utökat det här. Så att i år har vi även med oss producenterna. Så att i år kommer vi att få se de tre vinnarna som är en glass gjord på getmjölk, en gelato cacheta. Ja. Och kryddat lammlår, en lambetta från Hälsingland. Ja. Och getglassen ska jag säga var från Dalsland. Och sen har vi lammköttbullar från Gotland. Så det är lite grann som bonde plus kock är lika med sant. Alltså producent och tillverkare är lika med sant som ni utvecklar till nu. Producent och förädlare till och med. Ja, de gör det tillsammans. Och sen tycker vi att årets kockfinalen är en utmärkt arena där producenterna och förädlarna kan få möta då kockarna. För vi tycker ju att, och vi ser att kockarna ofta är de som vågar pröva nytt först. Mm. Och vi ger dem möjlighet här nu att komma till oss och pröva det senaste i matbranschen helt enkelt. Är det som så att ni tar kanske med några kockar också i de här produktutvecklingsfaserna eller? Det finns ju kockar som är med i bedömningen av de här produkterna. Bland annat är ju Mattias Dahlgren med i juryn som ordförande. För att se till att det är rätt kvalitet på det som ska spridas i Sverige och på exportmarknaden. Under 2013 så jobbar ni idag med 365 goda nyheter. Hur har det gått? Det har gått jättebra. Vi har gått i mål med en nyhet om dagen. Och det är Anna Lind Levin som finns här någonstans idag och jag som har jobbat med det. Mm. Det har varit fantastiskt roligt och vi har mött fantastiska entreprenörer i hela kedjan och sett så mycket nytt. Var kan vi se de här 365 nya produkterna? Ja, vi ser ju att det kanske är svårt att se en och en nyheten. Men vi har gjort så att nu har vi gjort en liten samling här av några som vi tror kan passa den här målgruppen. Ja. För när man ser det samlat så ser man att vad det har hänt mycket i Matsverige 2013 som inte fanns 2012. Kan vi surfa in på någon hemsida och kolla också? Ja, eller? Det kan man göra. Matlandet.se ligger alla 365 nyheterna. Så att det blir som ett litet matarkiv för den som är intresserad av matutveckling helt enkelt. Ett problem som man kan pinpointa lite grann, det är ju det att nu är vi duktiga på att plocka fram produkter och hitta samarbeten och alltihop. Men sen ska det ut till försäljning också. Är det något som ni, hur tänker ni där? Ja, det är ju en del då om vi kommer in på det här med vad vi gör i år. Mm. Och ständigt så har vi ett antal uppdrag. Vi har ett grunduppdrag som handlar om att vi ska jobba med ekonomiskt, ekologiskt och social hållbar utveckling. Mm. Med hela kedjan och ändå fram till att det ska vara till gang för konsumenterna. Mm. Och där har ju vi ett uppdrag att vi ska jobba även med den kedjan ut mot konsument. Mm. Och vi har faktiskt ett särskilt uppdrag i år från regeringen att vi ska titta på hitta nya exportmarknader. För vi ser att många små producenter, de gör kanske exklusiva produkter men de kan vara väldigt attraktiva på en exportmarknad om än i liten mängd. Ja. Och vi ser att det finns behov av både stora men också för de små och mellanstora. Mm. Och där jobbar vi för att hitta nya möjligheter. Vad är på gång i framtiden? Ja, just nu så är det då många regeringsuppdrag inom just det här med hållbar mat. Mm. Där vi tittar på att skapa bland annat lärande kan vi säga, sammanfatta alla uppdrag med. Att vi ska ta fram en inspirerande och påbyggbar plattform för kunskap. Mm. Där man ska både som producent och hela kedjan hitta möjligheter vad som finns gjort redan nu och vad som kan byggas framöver. En verktygslåda för att skapa plats- och kulturbundna maträtter och råvaror. Och hitta produkterna. Ja, och hitta produkter och kontaktpersoner. Det gäller både vanliga konsumenter, alltså som vanlig konsument och som professionella användare. Ja. Så kan man surfa in på er hemsida och de här 365 goda nyheterna. Mm. Ni som är i lokalen här, ni är välkomna bort till er monter såklart. Ja. Jag vill säga det att klockan 10 idag på förmiddagen nu och klockan 13:30 så kommer vi att ha särskild provsmakning av både glass, getglass och lammköttbullar och kryddat lammlår.
Så att alla är hjärtligt välkomna till oss och hoppas att många producenter får träffa kockar som är intresserade av samarbete framöver. Underbart. Tusen tack, tack Elisabeth. Och för tid så smiter jag bort er. Toppen. Tack så mycket.